Filmar du det? Mm. Okej. Okay. Vad ska vi hitta på? Vi ska hämta din gitarr. Ja, det gör vi. Min första gitarr. Mm. Min första elgitarr. Ja, det gör vi. Då ska vi se. Får vi hitta här? Kolla här. Oj, oj, oj. Där är den. Och original axelband från Ebbes musik i Mariestad. Det är grejer det. Eller hur, Ove? Tror du att den fungerar? Mm. Den har inte varit igång på jättelänge. Uff. Oj, oj, oj. Det här är alltså en Dion Power Mark XX. Så det blir ju 20 i romerska siffror. Det är en handbyggd gitarr i Japan. Jag kommer inte ihåg vilken fabrik, men helt fantastiskt bygge. Så, nej, men det är bara koppla in och köra. Men hur gammal är den? Oj, ja, förlåt. Den här byggde 1984. Så, ja, den har nog på nacken. Mm. Let's go! Går det bra, eller? Du smällde igen någon gitarr, var det? Din nyaste, till och med. Pappa? Vad har du tänkt att spela idag då? Jag vet fast inte. Jag har inte gjort någon backtrack till det här, så att vi kanske bara får sätta på någonting på YouTube och spela till. Så blir det som det blir. Vi har hittat den.